Hela dagen. Då får man ont i magen. Jaha. Okej. Det var duktigt. Hej, det är jag som är Maja. Idag kommer ni få se på en lite annorlunda välgörenhetskonsert. I den här filmen kommer ni få se dans, sjungande och pratande av ansikten ni känner och ansikten ni kanske inte känner. Men allihopa är jättebra, så häng kvar. Hej! Gustav! Jag vill säga tack, hurra! Det är skönt på balkongen och så har vi det lite bra. Tack, hurra! Tack, hurra! Allt började egentligen i augusti 2019. Då fick morfar reda på att han hade fått cancer i tjocktarmen. Sen hade det spridit sig till levern, så att natten till 1 oktober så dog han. Här är min fina morfar. När jag och min lillebror var små så kunde inte vi riktigt säga morfar, så att då blev han boppa. Och han föredrog det, för det lät inte. Morfar lät så gammalt. Och så sa han tack, hurra, till allting. Till exempel efter maten eller när han skulle hem. Dagen efter att boppa hade gått bort så var jag i rummet han hade legat i. Där på nattduksbordet så såg jag ett armband jag hade gjort till honom, och då satte jag på mig det. Jag har det alltid på mig. Ungefär vid påsk så gjorde jag ett tackura-armband till mormor och till mamma. Sen visade mamma sitt tackura-armband till Anna-Lena, som också ville ha ett. Då kom jag på att då kan jag göra en insamling till förmån för cancerfonden med att sälja tackura-armband. Så för att det blev så stort nu så har jag hjälp av PT som är Anna-Lena, mamma och mormor. Hurray. Tack, hurra! Så många som en av tre får cancer någon gång under sitt liv. Det betyder att det kan vara en av oss.
Forskningen har kommit långt, men vi är inte riktigt framme än. Cancer är samlingsnamnet för ungefär 200 olika cancerformer. Till exempel hudcancer och prostatacancer. Bröstcancer och lungcancer. Tjock- och ändtarmscancer. Det kan ta upp till 20 år för en cancercell att utvecklas till en tumör. Därför kan det ta lång tid att upptäcka några besvär. Så är observant på följande besvär och kontakta en läkare. Knöl i bröstet eller på andra ställen på kroppen. Sår som inte läker och ändrade toalettvanor. Onormala blödningar och hosta och heshet som inte ger med sig. Svårighet att svälja eller nytt eller förändrade födelsemärken. Behöver du råd och stöd kan du alltid kontakta cancerlinjen. Jag är fattig bonddräng, men jag lever ändå. Dagar går och kommer medan jag jagar på. Harvar sår och plöjer, mockar, gräver och bär. Går bak mina oxar, hojtar, visslar och svär. Jag är fattig bonddräng och jag tuggar mitt slut. Och när lördagen kommer vill jag ta mig ett rus. Sen när jag blivit livad vill jag tampas och slåss. Vila hos en flicka vill jag också förstås. Sen så kommer söndagen och då vill våran präst att jag ska i kyrkan, men då sover jag mest. Prästen kan väl sova hela måndagen, men för en fattig bonddräng börjar kloket igen. Så går hela veckan, alla dagar och år. Jag går med min lie och jag plöjer och sår. Jag kör mina oxar och jag hässlar mitt hö. Harvar, gnor och trälar och till sist ska jag dö. Står det fattig bonddräng in vid himmelens port. Lite rädd och ledsen för det synder jag gjort. Man ska inte supa, hålls med flickor och slåss. Herren Gud i himlen är väl missnöjd förstås. Men då säger Herren, fattig bonddräng, kom hit. Jag har sett din strävan på ditt eviga smid. Därför, fattig bonddräng, är du välkommen här. Därför, fattig bonddräng, ska du vara mig när. Och jag, fattig bonddräng, står så still inför Gud. Och sen klär han på mig den med snövita skruv. Nu du, säger Herren, är ditt arbete slut. Nu du, fattig bonddräng, nu får du vila ut. Tack, hurra! Hur känns det att få ett cancerbesked? Jag har ingen aning. Att få reda på att man har cancer för de flesta är en påminnelse om hur skört livet är. De flesta blir ledsna även om prognosen är att de kommer bli friska till slut, men det är helt normalt. Alla reagerar olika, men det enda viktiga är att veta att du inte är ensam. Vi vill vara med dig på vägen även om vi inte vet hur det känns. Varje år får drygt 60 000 personer i Sverige ett cancerbesked. 65% av de som får beskedet överlever. Många kan leva vidare trots att de har fått veta att de har cancer som inte går att bota. Forskningen är så viktig. Tack, hurra! Att få cancer kan göra att man kommer i en slags kris. Det är jättevanligt. Det är vanligt att känna sorg och förvirring.
Det finns inget rätt eller fel. Man måste bara ta sin tid. Krisen har 4 olika faser. Chock, reaktion, bearbetning och nyorientering. Alla går inte igenom faserna. En del går fram och tillbaka. Det finns ingen facit på hur det ska gå till. Att veta bara för att man har cancer betyder inte att man är cancer. Man har bara en erfarenhet som man helst skulle vilja slippa. Vi vill bara säga att vi finns här för er och att vi samlar in pengar för att cancer ska kunna besegras. Vi finns här om någon skickar sina tankar på Messenger eller DM. Vi kanske inte vet eller förstår, men vi har hjärtan som bryr oss. Om många gör någonting litet blir det möjligt till slut. Tack hurra! Tack hurra! Tack hurra! Tack hurra! En liten påminnelse. Du vet väl om att just du är värdefull. Tack hurra! Tack hurra! Jag ska sjunga en liten stund om den lilla katten. Han skulle springa efter sin svans, men han fick inte fatten. Och katten sprang och svansen slang, och katten sprang och svansen slang. Denna visa var inte lång, men vi tar den väl en annan gång. Tack hurra. Tack hurra. Jag har ambassadörer som hjälper mig sprida ordet och armbanden, och jag är jättetacksam över att ha dem. Så här får ni se dem. Hej! Nu är jag ute och ger något av det absolut roligaste jag vet, nämligen att paddla kajak. Det är görroligt och det hoppas jag att jag kommer att falla på med så länge jag lever. Och det hoppas jag att jag kommer att få göra länge. Och om jag skulle bli drabbad av cancer i livet, så hoppas jag att forskningen har kommit så långt så att jag kan bli frisk och återställd igen. Och därför är ju Majas insamling till cancerfonden så otroligt bra. Det är så jättebra. Vi skulle behöva många fler som Maja som samlar in pengar för att fler ska bli friska, att cancerns gåta ska lösas och att fler efter att ha varit friska ska kunna både säga tack och hurra.
allihopa. Jag heter Emily. Och jag heter Simon. Och vi ska tillsammans framföra en låt som heter Sveriges hjärta. Och vi hoppas att alla ni som tittar vill vara med och stödja Majas insamling till Cancerfonden. Tack, hurra! Sa inyo mga kabayan, ito po si Jennifer na nagsasabing salamat, mabuhay! Hola, muchas gracias, viva! Kalunderet, hurra! Kitos, elakön! Merci, hurra! Dziękuję, hurra! Même sans cheveux, il reste un fantôme. La madame avec des bonbons. Elle a mal aux jambes, elle danse toujours autant. Son mari avec ses belles cuisses. Fille sans culotte ne manque pas les hommes. Elle ramène des bavis pour rester une nuit. Une deux une nuit, une belle mademoiselle tombe dans le lit, reste pour la vie. L'homme sans cheveux, il reste un fantôme. La vieille dame avec des bonbons. Elle a mal aux jambes, elle danse toujours autant. Son
Marie avec ses belles cuisses. Disant que le demande pas les hommes. Ramène des belles filles pour rester une nuit. Une douce nuit, une belle mademoiselle tombe dans le lit, reste pour la vie. Mademoiselle, reste une autre nuit. J'ai besoin de te sentir là à côté de moi.
Att stå bredvid när någon har cancer är fruktansvärt. Att veta att Boppas kropp var full av ond cancer var väldigt svårt. Att man inte kunde göra någonting var vidrigt. Nära cancer är ett webbstöd för unga som står nära någon som har cancer. Eller som jag. Jag har förlorat någon i sjukdomen. Hej, jag heter Johanna Jonklav och jobbar som kurator på onkologiska kliniken i Örebro. För några år sedan så startade jag och en läkare som heter Katrin Bartfar Jansson ett webbstöd som riktar sig till alla unga som står nära någon som har cancer eller som saknar någon som har dött av sjukdomen. Till alla er, oavsett var ni bor i Sverige, så startade vi webbstödet näracancer.se. Där kan man gå in och få kontakt med andra unga i liknande situation genom vårt forum. Eller att man anmäler sig på Snacka som är våran vänförmedling. Man kan också nå oss som jobbar här inom vården och ställa sina frågor i frågor och svar. Där är vi läkare, sjuksköterskor och kuratorer som svarar. Så det är bara att ställa vilken fråga som helst och vi svarar. Det finns också massor med informationssidor. Det finns både filmer och det finns alla möjliga saker som ni kan få information genom. Mycket information om olika cancerformer och så. Så ni är varmt välkomna att komma in till oss på näracancer.se. Vi hoppas att vi kan göra så att ni känner att ni får en mer trygg känsla inför det här att någon är sjuk och har cancer. Och vi önskar också att ni kan få gemenskap med varandra. Hej då! Är man vuxen och anhörig kan man ringa cancerlinjen eller så kan man gå med i Cancerfondens slutna Facebookgrupp. Cancerkompisar är också en väldigt fin grupp. Det är viktigt att man tar hand om sig själv och anhöriga. Man får vara ledsen och sorgsen och förtvivlad och rädd. Vi finns här för dig också. Här kommer en hel hög av patientföreningar. Paus om du inte hinner med. Hejsan, Tony Nilsson här. Och här är Amanda Torell. Och vi tänkte spela och sjunga en sån till er. Tack och hurra på er allesammans. Och tack och hurra på dig, Maja. Vi tycker att det är så häftigt det som du gör och drar ihop det här. Och när man förlorar någon som man tycker väldigt mycket om så kan det kännas som att världen, som att allting faller. Men det finns alltid människor runt omkring som stöttar och tröstar. Och jag tänker att du, Maja, med det här som du gör verkligen tröstar och stöttar människor. Och vi är väldigt glada att vi får med och bidra med vår sång. Och vi ska nu sjunga en sång som heter just När jag faller. När pjäserna har spelats alla rollerna
Hej Maja, vi på Cancerfonden vill bara tacka dig så otroligt mycket för ditt engagemang i Cancerfondens fråga. Ditt engagemang och din insamling och Boppa bandet gör skillnad. Och alla de som väljer att köpa ditt armband. Du är helt fantastisk. Vi vill bara säga tack, hurra från Cancerfonden. Gissa om jag är stolt över att min insamling hänger på receptionen hos Cancerfonden. Eller liksom jag och Victoria. Vi behöver mer pengar till Cancerfonden helt enkelt. Så om du inte vill köpa just mina armband eller skänka till just min insamling så finns det andra insamlingar man kan köpa eller skänka till. Till exempel Älskar du livet som startades av Helena till minne av Frida som dog alldeles för tidigt. Tyvärr dog hon också i cancer som ung vuxen och insamlingen drivs nu vidare av hennes familj. Hej, jag vill säga tack hurra till alla som håller på med insamlingar till Cancerfonden. Jag känner till 2. Tack hurra och älskar du livet. Jättebra, köp ett armband eller ge en slant. Tack hurra allihop. Cancerdagboken är en insamling. Det är Ted som själv krigat mot cancer som samlar in pengar. Följ hans Instagram. Drivved eller Lotta som hon heter virkar jättefina band som hon säljer och sen sätter in i sin insamling. Finns i olika färger som symboliserar olika cancerformer. Hon har kämpat med cancer själv. Jag köpte ett lila för alla slags cancer. Men hon var så snäll så hon skickade med ett blått för hon hade läst på att Boppa hade dött i tarmcancer. Och bara den omtanken är fantastisk. Majken Maskar är en härlig tjej. Här kan ni höra lite om hennes insamling. Hej, jag heter Maria och för snart 2 år sedan så dog min mamma i bröstcancer. Jag stöttar Boppa-bandet allt vad jag kan. Gör det du med. När min mamma fortfarande var sjuk så bestämde jag mig, precis som Maja, att starta en insamling. För jag är helt säker på att vi tillsammans kan utrota cancern. Är du intresserad av min insamling så finns den på mitt Instagram, Majken Maskar. Så gå in där och läs mer. Men tack hurra Maja för att du har startat Boppa-bandet och för att du har samlat in så otroligt mycket pengar för att utrota den här sjukdomen. Tack hurra! Thank you.
farbror Boppa nu. Det känns lite som att han fortfarande bor hos mormor. Men man kan väl säga att hans nya adress. Men fantastiske Magnus Medman håller på och smider ett trä som ska stå istället för en sten. Jag är väldigt tacksam över det. Att missa någon man älskar är det värsta som kan hända. Man hamnar i en bubbla och allt kretsar kring människan man mist. Man ska ha begravning, annons i tidning. Ja, en massa saker ska ordnas och hanteras. Ja. Så är det ingenting man kan glömma. Man kan inte heller skynda sig igenom det. Det är viktigt att man låter sig vara precis så ledsen som man är. Det är viktigt att du kommer ihåg att äta och sova. Och så kommer du ihåg att den som gick bort älskar dig jättemycket. Man kan känna sig ensam och övergiven, stressad och arg och irriterad. Det är normalt. Det är jobbigt men helt okej. Ta gärna med någon. Har du ingen så kan du skicka meddelande till oss. Vi är inga experter och vi är inte ens vuxna. Men vi har känslor och hjärtan som räcker till. Döden är så sörjlig så vi tänker inte ägna så mer tid åt den. Men jag tänkte påminna er om hur man kan skänka pengar till insamlingen. Just för att cancer tar så många liv alldeles för tidigt. Tack för idag. Thank you.
Hallå. Tänkte bara säga att ni borde gå in och köpa Boppa-bandet. Det är Majas fantastiska insamling. Tack hurra som pengarna går till. Tillsammans mot cancer. För varje år som cancerforskningen går framåt överlever fler och fler människor sin cancer. Av alla kvinnor som får cancerdiagnos idag beräknas 68,7% överleva om 10 år. 68,9% av alla män med diagnosen beräknas leva om 10 år. Det är enorma framsteg på bara några år, men det räcker inte för oss. Vi vill att 100% ska leva. Tack, Maria! Morgon, morgon! Men jag måste... Var inte rädd, jag står bredvid dig. Kom, ta min hand, jag håller i dig. Här i min famn kan du våga tro. Sänk dina murar, jag ger dig ro. För att jag älskar dig så som du är, och jag vill ge dig allting jag har. Låt mig få bära dig när du är svag, för du betyder allting för mig. Var inte rädd, jag går bredvid dig. Nu är jag din, och nu kan jag andas. Här blir jag kvar, för här vill jag stanna. Se på oss nu, livet är vårt. Ser du den framtid som vi kommer få? För att jag älskar dig så som du är, och jag vill ge dig allting jag har. Låt mig få bära dig när du är svag, för du betyder allting för mig. Ja, jag ska älska dig så som du är, och jag vill ge dig allting jag har. Så låt mig få bära dig när hoppet sviker. Du betyder allt för mig. Var inte rädd, jag står bredvid dig, för du betyder
allt för mig. Tack hurra. Tack hurra. I stallen. Jag boppas katt. Hooray, boppa. Tack, hurra. Målet är att vi tillsammans ska kunna besegra cancern. Att vi ska stoppa den här sjukdomen. Ingen ska behöva gå igenom att vara sjuk eller mista någon de älskar. Alla har rätt till en morfar, en boppa. Ursäkta, jag måste bara läsa det här så att inte jag missar någon viktig. Tack hurra till alla som har sett på filmen. Tack hurra till alla som medverkat och bidragit till filmen. Tack hurra till alla som skänkt pengar till cancerforskningen. Tack hurra till alla som köpt mina armband. Tack hurra till alla ambassadörer, boppakompisar, medmänniskor. Och tack hurra till alla de som har haft cancer eller har cancer. Tack hurra. Boppa. Det här är Björni. Den här sydde Boppas mamma, som jag kallar åldermor, till honom. Jag är så innerligt glad att jag fick ha dig vid min sida i 14 år. Jag är så jättetacksam över att jag kan komma ihåg dig och ditt fina leende och din röst. Tack för du gjorde mig till den människa jag är nu. Jag önskar verkligen att jag kunde få ha dig här och att du skulle kunna få se mig växa upp. Men det gör du ju ändå, fast på ett annat vis. Tack hurra, boppa. Världens bästa morfar. Tack, tack, tack. En ny spelas i kör till vindarnas hus. En ny rullar kulorna på skolgårdens grus. En stor thank you.
Tack och hurra!